rullar på tärning och Gud vet väl hur, delar ut vinster en på miljonen. Tror du på jackpot i livets banditspel? Tror du på det? Annars sparar du nästa gång, broder, ut i detta nitspel. Här är din tur. Ja, det var först efteråt jag kom på det. Det där erbjudandet om 50 000, det står väl fortfarande kvar? Ja, det är Spos medaljer som svarar för det, men det är säkert ingen ändring. Spos suktar efter sitt guld, så som hjorten trängtar till vattenbäckar. Ja. Jo, jag tyckte det var lite konstigt att han hade tre sådana hårda typer upp hos sig i lägenheten när jag hälsade på. Men sen när jag hörde den här misslyckade rassen så gick det ju upp ett samband. Vadå? Var inte en av de där killarna Conny Klack? Det vet vi redan. Det blir inte 20 spänn för det ens. Då vet ni att den där husvagnen är borta också. Vilken husvagn? Ja, jag sålde en begagnad husvagn till Hisking. Och den stod där utanför kåken strax innan. Det är bra. Okej, vad är för nummer på husvagnen? KBD695. Tack för det. Vi hör av oss om det blir en namn. Ja, ni kan lämna namn och adress till min sekreterare där ute. Pryt! Här. Knackar du aldrig? Nej, men då skulle du aldrig kunna överraska någon. Ja. Men vad har du lärt dig någonstans? Av dig? Alltså, ja, men det måste vara för länge sedan. Vad var det du ville? Jo, visst fan, nu är det bråttom. Jag fick ett ganska bra tips från den här begagnade bilhandlaren. De försvann härifrån, förmodligen en husvagn, KBD 695. Husvagn? Ja! Men de skulle man ju kunna ta i en enda red, allihop. Du menar en helikopter? Visst. Rikslarm, svarta rubriker. Två garvade kriminalare räddar 10 miljoner. Åt Spos medaljer. Du Hisking, du sa du var skild, va? Ja då, det börjar jag begripa. Hur så? Jo, om du ska vara gift måste du lägga av och gurgla det på det jävla sättet. Alltså, ursäkta. Men jag är faktiskt noggrann med min hygien. Det låter. Men här finns det väl ingen som kan höra oss? Dalmasar, det finns det ur allt så. 50 000 spänn, det är inte kattskit. Man måste ju förstå om någon skulle känna sig frestad och bli kallare. Frågan är väl om vi inte har satt svensk rekord, va?
Ja, vad spelar det för roll då? Vad gör man när man tar några kontanter? Man betalar med check. Du hörde nyss. Kolla här. Ja, var det en skedande? Nej, det var inte precis. Nej, nu ser jag. Det var husvagn. Ja. Skumt, va? Hit brukar aldrig komma några. Nej, vägen är spärrad. En sabla otur att vi skulle dra på oss en sån här massa guld. Otur. Hade inte du tagit... Ja. Jag vet. Hade inte Hisingen råkat ställa sin bil så hade... Jag hade inte Hisingen gömt guldet i husvagnen. Så han var... Klar, då måste du koka kaffet så hett, va? Vad ska vi göra då? Kan inte leva här i urskogen som några andra... Tattare. Jag är inte mer tattare än vad du är. Det vet väl hela Hammarbyhöjden att du är tattare. Frågan är om det inte är bäst att var och en schappar åt sitt håll med guldet. Vi delar på det. Det blir ju 10 tacker per skalle det. Fan, det är ju 100 kilo. Vi gräver ner det. Vadå gräver ner? Så du kan komma hit och sno alltihop sen, va? Varför just jag? Det vet man väl hur denna tattare är. Kolla, börjar vi bråka nu så går det åt helsike, du vet. Det är klassiskt. Det här förbannade guldet, det får ju bara elände med sig. Vi ska inte tappa modet så lätt. Titta här bara. För övrigt så har jag räknat ut vad vi ska göra med guldet. Jo då, det tog skruv. Jag tror till och med att de ringde till Stockholm. Ja, men du kommer då? Ja, så fort de hinner. Bås hålla utkik. Ja, men bara att de inte hinner sticka. 50 000 skulle inte sitta illa. Åja. Vi ska väl dela. Vart? Så heter det. Granhyttan. Var ligger det? Det är väl jag som kör. Hoppas vi hinner fram i tid innan de lokala förmågorna skämlar bort alltihop. Så när det gäller såna svåra grejer som omsätta tjuvgods så är det ofta där som amatörerna torskar. Ja, du såg ju själv hur du höll på att gå i fällan där på söder. Vad gjorde du, Rick? Jag har ingen erfarenhet av sånt här. Men jag har andra erfarenheter. Jag brukar till exempel ofta gå på bio. Det är ingen lekstuga där inte. Tycker i alla fall att vi kan lyssna på vad Hisingen har att komma med. Slöseri med tid. Vi sitter väl inte i sjön? Ja? Kom igen då, Hisingen. Säg nu vad du har rätt. Jag ställer mig frågan. Vad skulle det här Jo, idén fick jag när jag kom att tänka på en gammal film som ni kanske har sett. Den är mycket intressant, va? Ja, nu blir det för omständigt om jag ska dra hela handlingen. Syften! Låt killen prata till punkt någon gång för helvete. Du tiger också. Vänder inte om, men det är någon på kullen bakom er. Sitt still.
låtsas som ingenting. Du kanske bara en turist. Med gevär. Vi omringade. Satan också. 10 miljoner och inte ens ett vapen att försvara sig med, man. Jag försöker med bilen. Okej då. Men vi kopplar husvagnen. Guldet ska med. Låtsas som ingenting. Prata. Vad som vanligt, prata då. Säg något. Säg något, Bintje. Vad ska vi prata om då? Vad som helst. Skratta, Bintje. Skratta, Bintje. Varför kör du inte för? Därför att bilen inte har några framhjul. Tiger. Det var det det. Vi går in i husvagnen. Varför Allihop. Då? Jag har en idé. Fan, har du sett en film nu igen, va? Kanske det. Jag ska visa dig något. Okej. Vi kan bara ett underverk reda oss. Egentligen. Thank you.
Ska du med fika? Mm. Jag hörde att Spos medaljer försätts i konkurs idag. Mm. Stackars jävel, va? Inte ett öre han fått ut på försäkringen. Efter 4 månader. 3,5. Och nu har Spo fått konkurrens också. Vadå? Det är Dala-demokraten. Det är som man kan tappa i ögonen. En tokfan i Dalarna som har gett ut en serie medaljer på. Kan du gissa på att det går? Kan du gissa på att det går? Jag tror på vad som helst. Jag tittar på det. Nej. Visst. Berömda brottsling. Men det är ju någonting för oss. Så. Ja, man borde ta med fan skaffa sig en upplagande serie. För sen borde vi väl få en upplaga som vi har slitit med brottsling hela vårt liv. Så det är de som får? Ja, vad hade du väntat till? Det är alltid likadant. Och inte har man råd att köpa själv om man skulle vilja ha den här serien fula gubbar heller. Titta. Vad kostar kalas? 25 000 för 6 plätter. 25? Ja, det tillverkas bara rent guld. Vanvett. Ska vi fika? Fika? Ja, fika. Ja, visst. Ja, det är ju likadant idag det här, va? Titta! Vilken smita. Mm. Det här landet måste vara fullt av sådana som inte vet vad de ska göra av med sina pengar. Här har du. Mm. Så är det. Gnäller, det gör de, men pengar, det har de. Men egentligen är det nog bara vi tjuvar som är hederliga. Ska det där vara Ankarström? Ja, fan, de måste filas till lite. Det hinner vi aldrig. Jag har ju beställningar så det knakar. Nej, så jävla noga får vi inte vara. Ja, det där snacket gillar inte Hissing. Han förstår sig på konst. Va fan, vi har ju flera hundra beställningar på postförskott. Ja, får vi in alltihop så dyder det 2,5 miljoner. Ja, om inte någon avslöjar den här komedin innan dess. Glöm inte bort att kunderna får äkta guld för sina stålar. Klart vi ska lägga på ett kol. Är du klar med Lasse-Marie en bit, ja? Jo, jag är på väg. Är det inte fika snart? Ja, det var klart en halvtimme nu. Då får ni sa han skulle ha bullar med sig tillbaka. Fan, jag tycker han dröjer igen. Kan inte ha hänt honom? Nej, inte Hisring inte. Nej, han kommer nu. Han har väl bullarna med sig? Jo, så är det kallt. Är det snuten? Nej, det är banken. Hur så? Ja, de vill inte låna sina pengar. Vi måste ju ha kapital tills vi får in alla stolarna från kunderna. Ja, hyran ska ju betalas av. Ja, men du talar väl om att vi var miljonärer? Men det hade väl inte varit så lämpligt, va? Ja, vad gör vi nu då? Vi måste ju ha stålar tills... Hur mycket sa du en sån här chokladbit av värd? 200 000. Just det, ja. Jag tycker bankerna ska ge fan i att vara så misstänksamma mot oss.
kommer visst och stör mitt i rasten. Men sitt för all del, sitt, sitt. Jag hade bara mina vägar förbi här och tyckte det kunde vara roligt att titta in och se hur det går för er. Jo tack, det går bra. Vem är det som är chefen? Jag kanske inte är känd. Bolander var namnet. Ordförande i kulturrådet. Växla för helvete. Ja, den är värd 200 000. Vi växlar inte in guld. Gör ni inte? Ja, då får ni väl ändra på det då. Ja, guld är väl alltid guld. Ja, det kan man inte komma ifrån. Ja. Och det går bra? Det kommer att gå. Det är lite trögt i portgången bara. Man måste ju ha lite kapital. Ja, är det bara det? Har ni aldrig hört talas om lokaliseringsstöd? Första gången får på krog utan att behöva betala själv. Då man äntligen kan göra det. Gammal skit. Har väl ingenting att säga om dagens problem. Va? Var ju inte färg. Jag tyckte den var bra i alla fall, ja. Hissing sa att den skulle vara bra. Mm. Och då tyckte du det? Ja. Jag tycker det börjar bli kallt, va? Vi killar hem. Nej, så fan heller. Vi kan inte sitta och glor i den där jävla baracken kväll efter kväll. Kom. Jag kanske får föreställa min hustru Märta. Ja, det är detsamma. Jag menar Rosmarie. Jo, Hissing. Jag hade ett par saker jag ville diskutera med mellan skål och vägg. Grabbar, vi går in och tar oss ett järn eller två. Jag menar, vi har ju pengar nu. Icke, sa Nicke. Vi har ju kommit överens om att vi inte ska spendera någonting på lyx innan vi klarat oss ur det här, va? Ja, men han där inne då? Här ska vi gå lida, men han där inne har kul med Rosmarie. Ja, men du, han är ju bjuden. Det är skillnad det, ser du. Har du tänkt på en sak? Vadå? Vi är snart miljonärer.
Du, Peter, du brassar lite fika, va? Du, Conny, va? Lite lidande får man väl stå. Lyckas vi med det här, så kan vi dra oss tillbaka. Vart då? Hem. Till ett bättre klimat. Leva som en vanlig människa. Och hur familjen är. Jag har inte sett dem på 4 år. 4 år och 6 månader. Häktningstiden inräknad. Ja. Jävla skit. Familj, kärring och små svampar. Miroslav. Och Mirna. Ja, på sätt och vis så kommer jag vara ledsen när det här är över. Det här med konsten, va, det har gripet tag i mig. Tänk om man kanske skulle ägna sig åt att stjäla tavlor istället. Ja, det är ju lönsamt. Men man måste vara fackman. Corot. Matisse. Kandinsky. Och Andersson. Nej, fiskan. Ja. Hej, det ska vi göra om, eller? Ja, tack. Morsning. Jaså. Ni är uppe än ni. Ja, tydligen. Får vi inte det? Jo visst. Varsågod. Kan ju ingen neka er till. Jag menar, ni är ju i alla fall vuxna människor. Du. Ibland så tror man inte det. Conny, du ska lära dig att acceptera. Vadå? Acceptera saker. Jag har nog fan fått lärt mig acceptera en hel vinge full, du. Så. Jo, vad Rosmarie syftar på, det är det att vi för kamouflagets skull var tvungna att säga att vi var gifta. Det här innebär att vi måste arrangera om lite grann här hemma. Ja, vi har ju allas ögon på oss igen. Om väggarna har öron. Vart vill ni komma? Ni får lov att sova där nere. I verkstaden i fortsättningen. Ja, men Rosmarie. Sånt händer, Conny. Sen får tag i honom. Så jag kan lämna dig tillbaka. Det är så lilla kattjävel. Nu ska du få någonting fint. Säg om det här. Vi köpte en burk åt dig här. Lilla katt. Simonsson. De verkar vara kvar i Dalarna här, ju. Det är en tokfan i Falun som har tvingat till sig 200 000 mot en guldtacka.
Vi får dit imorgon. Ta lite. Tar vi helikopter eller? Nej, den här gången tar vi tåg. Så där jag kissar jag. Något jävla liv. Du är väl aldrig svartsjuk, Conny? Men då svartsjuk. För den där tattarjäntans skull. Aldrig. Men direktören där uppe tycker jag har gått för långt. Tänk ju bara på vår image. Sitt inte där i mörkret. Och smik. Kom vi inte överens om att vi skulle gå och hämta mer guld upp i skogen imorgon? Mm? Jag menar, det finns ju en massa gamla gruvor där uppe på vägen dit. Till exempel. Sitt inte där i mörkret. Och smik. Kom in hit istället. Vi är ju gifta även om det bara är på låtsas. Jag låtsas lika bra här. Ja. Det är för att man är tattare då. Och du är väl student minst. Dumheter. Tattare, inget vetenskapligt begrepp. Men det är bara någonting som folk har hittat på för att kunna skapa konstlade rasfördomar. Nej. Så då kan jag inte vara tattare då? Nej. Då behöver du kanske inte skämmas för någon som fryser mig då. Tvärtom. Jag är stolt över dig. Själva vilka säljande namn. Al Capone, Henrik den åttonde, Landryg, kvinnomördare och Evas syramördare.
synd om det inte finns fler svenskar. Svenskar är ju ändå populära. Apropå det, det finns ju tokiga människor. Jag fick ett samtal i morse. Ja, det har jag inte sagt någonting om. Det var en Tokstolle som var förolämpad för att han inte hade kommit med i serien Berömda brottslingar. Han skällde ut mig i telefon. Han påstod att han var Sveriges mest meriterade brottsling. Om inte jag lovade att utöka serien med hans nuna, så lovade han att personen kommer att skaka om mig egenhändigt. Ja, sa han inte vad han hette? Han påstod att han brukar kallas för tryffelsviner. Du skojar, Hisingen, va? Vad fan svarade du då? Nej, jag bad honom dra åt skogen naturligtvis. Nej. Vad är det med er? Ha? Du vet alltså inte vem det så kallade tryffelsvinet är? Jag beklagar, Lyngheim, att besvära med en sån här bagatell, men du vet, man får sina idéer med åren. Ja, du är alltid välkommen. Håll med om att det är en förolämpning. Visst. Du är ju en legend redan i din livstid. Jag ska roa mig att vrida om snoken på den där okunniga lille. Ja, vad är det för en djuk? Har du en checka? Och firman kallas alltså Klang och Jubel. Och killen som ska vara chef heter John Hissing. It rings a distant bell. I kyrkklockorna i Stora Tuna. Ja, det är bra. Kör du bara. Nej, förresten, ring upp Adrian i Stockholm åt mig. Min näsa säger mig någonting. Det är någonting med det här namnet. Adrian kollar allting så där åt mig. Han har tillgång till en dator. Jag har det klart. Det är förresten samma dator som polisen använder. Ja. Titta på fan. Det här är ju den där firman som sålde berömda brottslingar. Du, jag har lust att titta lite närmare på de där guldpengarna. Hinner vi? Vad? Vad säger du? Nej, det är inte möjligt. Vilken sinkadus. Och tänkt. Jaså, ja. Jag drar mig ur. Va? Nej, vad fan. Ja, men ni måste ju förstå mig. Jag har slitit hårt. Många år. Jag längtar faktiskt efter lite ro. Ja, men jo, det lugnar lite tag, Josef. Så nej då. Tryffelsvinet tänker jag inte utmana. Nej, jag föreslår att jag behåller de här två tackorna jag har i ryggsäcken här. Och dunstar. Ja, men... Men det är inte mycket att leva på, det är inte. Nej, men det är i alla fall att leva. Ja. Okej då.
Sticker nu med samma? Nej, jag tar nattåget. Det är bäst att sticka när det är mörkt. Får jag gömma mig där uppe tills dess? Okej. Vad är det här då? John Hising möt mig ikväll på Stadshotellet först som sist tryffelsvin. Nej. Du går inte dit. Visst kan din himmel vara tung som av bly. Tyngden av eviga lågtryck i livet får oss att kura med skyddsparaply. Någonstans där uppe så står det dock skrivet. Solen kan träffa just dig med sin spotlight. Dagen som vaknar är jämt lika ny. Satsa på högtro, tro på din lycka, ja, növa fly. Som lyssnar till det ovanliga smeknamnet, förstår jag. Jag vill börja med att be om ursäkt för att jag var så obehövlig i telefonen. Kontrollerar 80% av den svenska kriminaliteten. Jag bär upp svarta pengar från 10 olika divisioner. Inalles en årsomslutning på mellan 7 och 8 miljoner. Jag deklarerar för 22 000. Ja, det är ni ju inte ensam. Jag ser till att mina egna händer alltid är fläckfria. Men jag har 13 mord. Flera fall av grov misshandel och tortyr på min meritlista. Det ni har sagt här... Kalla mig gärna tryffelsvin. Det är ett namn jag inte skäms för. Tackar. Det ni har sagt mig har övertygat mig. Vår firma får ta ett namn omprövning, märker jag. Vi måste ha gjort ett förbiseende. Större skurk får man leta efter. Jag struntar i medaljerna. Jag vill ha del i guldet. Jag vill ha guld eller kontant för 2,5 miljoner. Ni bedrar er. Jag vill ha guldet imorgon. Och ni lyder. Annars... Annars? Annars är du död i övermorgon. Det är jag som är Sveriges största brottsling. Inte du! John, kom igen då! Ah!
Kissing, du kommer inte undan. Rosmarie, jag tror att smiter från Norge. Oj. Ska vi verkligen gå in hit? Ja, kan inte... Rosmarie, stressa av nu. Faran är över. Lita på John. Tryffelsvinet, förstår vi. Det är en ofarlig föredetting. John?